jag städade, eller jag håller på att städa. Och jag tänkte att jag skulle lägga upp en video idag. Så det här blir den videon. Ja. Men vad heter det? Att... Ja, ni får vara med när jag städar. Och så. För jag har... Mitt rum, jag vet så här, men jag har haft det i 10 år liksom. Inte byggt någonting. Men jag ska städa upp det här. Och... Ja, mamma har städat typ rätt mycket. Och så har jag städat lite. Men... Ja, här under har jag städat. Hur ska jag fixa? Kan jag inte sätta den här? Jo, det kan jag. Så, det blir bra. Så. I bakgrunden, det är min familj. Men jag ska ha kalas idag, så därför städar jag mitt rum, annars skulle jag inte göra det. Så. Och så får jag typ en bil släng. Martinus bok som jag har påbörjat. Den sitter inte fast då, men så och så och så har jag en bak. Och så ska jag en till Marcus också. Här fick jag av en kompis. Grattis Matilda, tack. Hur ska jag lycka där? Nu kan ni få se hur det ser ut här. Det ser ut så. Det ser verkligen lite snyggt ut. Undrar om det här är bättre. Det där kan man bara igga med så kanske. Ja. Nu ser det ut så här på golvet. Mitt rum ser ut så här. Den vet jag inte varför jag har, för att man ska lägga massa saker i där. Och så, och så, och så, och så, och så, och så, och så. Men alltså, oj, där sticker den. Jag tror man märker något som är så här in. Och ingen vill se min stökiga garderob. Ja, men oj. Jag stannar klart nu. Så, ja. Så var det för att jag fyllde år i oktober, och det är oktober. Och då fick jag en present av min kompis. Det här, mitt favorittuggummi. Jag älskar också apelsintuggummi. Och så fick jag den. Så fick jag den. Så det var jättesnällt. Jag gav det ett år och det är lite senare. Födelsedagspresent. Men det var typ det jag skulle göra i den här videon. Den blev inte lång. Det blev den inte. Men jag vet inte mer vad jag ska göra riktigt. Ja. Alltså, jag sa ju att jag kommer lägga upp 1-2 videor i veckan. Men det kan bli mer än det. För när jag har tråkigt ibland eller mött.
jag tycker det är kul att jag ska göra något. Och då kan jag filma lite grann och en glad video eller så. Så kan jag liksom lägga upp något. Men alltså, som, om, när det är som vanligt så kommer jag lägga upp en till två videor. Men när det liksom är typ någon vill ha fler eller att jag känner bara får göra en till. Så blir det kanske en till tre videor i veckan. Mm. Så ni vet. Men alltså, den här videon blir ju ganska kort ändå. Så jag tänker typ att jag ska välja vad jag ska på mig. Det kan ju vara faktiskt lite kul. Men alltså, jag öppnar för mig. Jag vet kanske. Och så bara, jag har ingen aning. Och sen bara, Jag tänker typ, jag tar de här byxorna, helt svarta, och kanske typ den här tröjan. Det blir ganska svart, men det får gå. Så vi ses när jag har tagit på mig det. Hej då, glöm inte att ni är bäst och hoppas ni får det bra. Hej då, glöm inte att prenumerera och gilla detta klippet.